Hej. Då kanske du blir lite förvånad då. Se mig med fel instrument. Jag är ju fiolspelare. Men innan jag börjar spela fiol så spelar jag klassisk gitarr. Ja, på relativt hög nivå. Det var mycket Bach och sånt där. Den tekniken har jag inte. Men jag har fortfarande så att jag sätter mig med gitarren och testar fiollåtar. Går den här fiollåten att spela på gitarr? Och ibland går det och ibland går det inte alls. Men jag ska spela in några sådana här gitarrlåtar. Jag kanske spelar in dem på fiol sen också, det vet jag inte. Kan jag inte sitta här och lova nu. Men en solingpolska från Boda i G-dur. Jag ska visa lite hur jag gör sen också, men vi ska se hur den kan gå. D-bas. Alltså inte normal stränggitarr, för då är ju den här strängen E. Men jag har stämt ner den så den är D. Och det passar när man spelar folkmusik, för du får ett så bra D-durakord med en riktigt mörk basstrop. Mitt G-durakord hamnar inte där då, utan då hamnar det där. Och så. Och det här bygger på att man kan hitta ackord överallt. Man ska alltså veta vilka toner ingår i ackordet. Det jag gör är alltså att jag lägger melodin. Och sen de ackordstoner och baston som jag når. Alltså ett G-dur-ackord och så ett D7 och så skal skalrörelse upp till ett A-moll 7 och så ett C och ett E fortfarande i A-moll 7 och tillbaks till G och så G. Yeah.
D7. Fis G. Och då är vi tillbaka till B. Så här, det är att det blir så vackert som man börjar spela sakta. När jag spelar låtar på gitarr så blir det så att de vackra tonerna blir viktigare än svänget, rytmen. Och när jag spelar fiol är det tvärtom. Då är svänget och rytmen viktigare än vackra toner. Men jag ska försöka spela den här en gång till nu och hålla åtminstone styrfart. Thank you.
Någonting sånt. Det får räcka för den här gången. Ska tänka ut en ny låt. Som också kan funka på det här viset. Ja. Så får det bli.